bara hjälpa till! Du får inte! Ja! Nej! Ja! Nej men så... Nej! Gustav, vet du vad ont jag har? Jag har ingen aning! Jag kommer gråta seriöst, vet du vad ont det gör? Jag vill bara hjälpa till! Nej! Nej, det är ont! Så, benet, aj, om ni inte vill arslet. Nej! Åh, nu kan stjärten. Ah! Alltså, skojar du med mig eller? Nej, jag gör inte det. Jag ska hjälpa dig, jag ska. Vad tar du ont nu? Ont här. Har du ont här? Sluta! Tjapp, tjapp! Så är det tjapp. Tror du jag är snott eller? Jag försöker bara hjälpa dig. Men nej, det är ont! Thai-massage! Hörru, Fel! du kan ringa din morsa och be henne bara Kong på hennes ben så kommer du typ över. Kong!